Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Invändigt 1, Kondrats Malin. Utifrån nummer 4, Kilmister Boko. Sedan är det 6, Diesel. 2, Center Teamer. Nummer 5, Oliver P. Hill. Och nummer 3, Bunny Follo. Nummer 4, det är favoriten Kilmister Boko i ledning. Före nummer 6, Diesel DK. Galopp för nummer 1, Kondrats Malin. Nummer 4, favoriten Kilmister Boko leder med 6 Diesel DK i rygg. Upp till 500 meter efter 1,12,8. Tredje hästen nummer 2, Center Teamer. Sedan som fjärde, nummer 5, Oliver P. Hill. Avslutar gör nummer 3, Bunny Follo. Det är knappt 2 varv till mål. Med nummer 4, Kilmister Boko. Före 6 Diesel DK. 2 Center Teamer. 5 Oliver P. Hill. Och 3 Bunny Follo. Fyra, Kilmister Boko i ledning. Närmar sig första 1000 metrarna som då har öppnats efter 1,16,7. 1500 meter till mål. Leder gör nummer 4, Kilmister Boko. I rygg finns 6 Diesel DK. Sedan är det nummer 2, Center Teamer. Nummer 5, Oliver P. Hill. Och nummer 3, Bunny Follo. Oförändrat då med 4 Kilmister Boko i ledning. Före 6 Diesel DK, 2 Center Teamer, 5 Oliver P. Hill och 3 Bunny Follo. En liten lucka till 1 Kondrats Malin. Vi börjar sista varvet. 4 Kilmister Boko i ledningen före nummer 6 Diesel DK. 2 Center Teamer, 5 Oliver P. Hill, 3 Bunny Follo. Så ansluter också nummer 1 Kondrats Malin. Ut på sista bort så långsidan med 4 Kilmister Boko. Före 6 Diesel DK, 2 Center Teamer. Ute i andra spår då nummer 5, Oliver P. Hill. 2000 meter, 1,17,4. Det är drygt 500 meter kvar. Det är nummer 4, Kilmister Boko, före 6 Diesel DK. I andra spår 2 Center Teamer. Fram invändigt är då som fjärde häst nummer 5, Oliver P. Hill. 4, Kilmister Boko drar undan någon längd före 6 Diesel DK och 2 Center Teamer. Fjärde häst är nummer 5, Oliver P. Hill. Först in på upploppet, nummer 4, Kilmister Boko. Här kommer nummer 2, Center Teamer, och utmanar. 4, Kilmister Boko leder. 2, Center Teamer kommer närmare och närmare här mitt på upploppet. Invändigt 4, Kilmister Boko. Utvändigt med litet övertag nu. Nummer 2, Center Teamer. Nummer 2, Center Teamer.